PT Professional presenterar Z-Water, ett revolutionerande högeffektivt alkaliskt vatten för all daglig rengöring. Z-Water är svanenmärkt och ger en minimal negativ påverkan på både hälsa, miljö och klimat. Nästa generation teknik för daglig städning är redan här. Z-Water verkar blixtsnabbt och löser fett och smuts omedelbart. Ingen eftersköljning behövs eftersom inga kemikalierester lämnas kvar på ytan. På så sätt minskar återsmutsningsgraden markant och bakterienivåerna håller sig låga mycket länge. Många användare uppfattar att Z-Water skapar en skyddande yta, men i själva verket skapas ingen yta alls. Bara rent underlag utan tensider som ger mindre bakterier och nystädat längre. Särskilt lämpliga användningsområden är förskolor, skolor, hotell, kontor, sjukhus, hemstäd, sanering och utrymmen där livsmedel hanteras. Z-Water är ett joniserat alkaliskt vatten. Enda tillsatsen är en liten mängd kaliumkarbonat. Kaliumkarbonat, som i livsmedelssammanhang benämns som E501, används idag i bland annat läkemedel, barnmat, bakpulver och snus och får användas utan mängdbegränsning i de flesta livsmedel. Z-Water är skonsamt för huden. I tillverkningsprocessen omvandlas kaliumkarbonatet till kaliumhydroxid med en halt av endast 0,17%. Det är långt under gränsvärdet på 0,5% för att en produkt ska klassas som lätt irriterande på huden. Z-Water är alltså, trots sitt höga pH-värde, inte frätande på huden. Arbetet blir rationellt och tidseffektivt eftersom samma produkt kan användas till nästan alla områden och ytor. Man slipper lägga tid på att gå till städvagnen och byta från exempelvis glasrent till sanitetsrent. Z-Water är dessutom mycket effektivt mot odörer i till exempel toaletter och kök. Z-Water bidrar till minskad miljöpåverkan eftersom man inte spolar ut några tensider i avloppet. Tillverkar man Z-Water med egen anläggning minskar man dessutom mängden transporter och koldioxidutsläpp som påverkar vårt klimat. Hur fungerar det? Efter att vattnet genomgått en reningsprocess och man har tillsatt kaliumkarbonat startar en elektrolys, vilket innebär att maskinen separerar hydroxidjoner och vätejoner. Vätejonerna går upp i vätgas och kvar i vattnet blir hydroxidjoner. Genom koncentration och elektrolysen höjs pH-värdet till 12,5. Vätejoner finns på alla smutsiga ytor och så fort hydroxidjoner rengör ytan fångas vätejoner upp och vattnet återgår till neutrala pH 7. Z-Water appliceras med sprayflaska som sprayaerosol, spray utan aerosol, stråle eller i dänkflaska. Z-Water är utmärkt för att ta bort fläckar, till exempel choklad i textilier. Z-Water används också på många andra sätt.
Med Z-Water System i kombination med tvättmaskin kan man både tvätta och impregnera sina moppar och mikrodukar till städklart material. Z-Water System, som är ett komplett system för effektiv och varaktig rengöring, omfattar också maskiner, vagnar, moppar, dukar med mera. När man rengör golv med moppar, skur eller kombimaskin så ska brukslösningen ha ett pH-värde på cirka 9 vid daglig städning. Men vid periodisk rengöring av golv och på övriga interiörer och WC används Z-Water med pH 12,5. På rå aluminium och vaxade ytor som kan vara alkaliekänsliga använder man en brukslösning med pH 9. När du använder Z-Water i kombimaskinen som du fyllt upp med vanligt kranvatten så behöver den användas inom cirka 4 timmar eftersom kalk och mineraler neutraliserar pH-effekten. Detta är till stor fördel eftersom obrukat vatten inte behöver hällas ut. Fyll upp med önskad mängd kranvatten och före nästa användning nytt Z-Water. Varenda droppe vatten räknas. Och som ytterligare en fördel slipper du hjulspår från kemikalierester. Z-Water är unikt eftersom det är det enda lagringsbara alkaliska vattnet som har en hållbarhet på över 2 år. Z-Water är riktigt effektivt på alla golv, även golv som normalt är svårstädade, såsom halksäkra och textila golv. Ingen eftersköljning behövs. Z-Water är även utmärkt till trappor. Z-Water Generator kan förse mängder med städobjekt med alkaliskt vatten. Ur maskinen fyller man 10-liters dunkar som sedan tas ut på städobjekten, där man med tappkran fyller upp lämpliga doseringsflaskor. 10-liters dunkarna går tillbaka för påfyllning och man slipper belasta miljön med att kasta emballaget. All daglig städning med bara vatten som minimal negativ påverkan på både hälsa, miljö och klimat. Varför inte kontakta oss redan idag och ta steget in i framtiden?